Delta. Videolog dag 3. Eller det är fortfarande dag 2, men ser du den där bandspelaren? Jag tycker att vi går och klickar på den. Och så lyssnar vi på vad Therese har att säga. Hej, det här är Anita. Jag är så ledsen att jag inte kunde ringa förrän nu. Det har varit jävligt stressigt här. Vad tusan är ni någonstans? Alla boende i området måste ta sig till Salthamn omedelbart. Ring Johnny i kyrkan och kolla om han kan köra er. Han vet att pappa inte kan köra längre. Jag måste gå. Vi hörs sen. Åh, vad skönt! Så Anita och de andra fick med sig alla till skyddsrummet i Salthamn. Lysande! Då är det där alla är. Det måste de vara. Vänta lite. Kan du hämta deras verktygslåda innan du går? Det ligger i sjöboden nere vid bryggan. Du har ju hjälpt mig, så jag vill hjälpa dig också. Ja, Fan Junker i Delta här, och han fick en stroke där på grund av Therese. Okej, så vi ska hitta en verktygslåda nu alltså. Okej, ja. Recycling, säger. Vad är det med dig och Flares alltså? Ghost Jar, tack för din follow. Just det, YouTube. Säg hej till YouTube. Eller vad säger jag? Just det, Twitch. Säg hej till YouTube. Men inte nog med det. Jag streamar på Twitch ganska regelbundet, så är ni intresserade av att hänga live och lite så med mig och bara good vibes och ha lite kul. Så är ni jättevälkomna dit. Bara kolla, klicka på länken nere i beskrivningen, och inte nog med det så... ja, vad ska man säga? Jag har aldrig spelat där för. Och Therese driver mig till vansinne. Inte på ett positivt sätt. Men ja, så du får jättegärna följa med i våran lilla resa här igen. Jag vet inte riktigt vad man ska säga. Jag brukar inte göra såna här let's play-videor och såna där saker. Men jag är ju live just nu, som vi sitter och spelar in det här för YouTube då. Och det innebär då att man, min facecam är igång och sådär och lite så. Vi är väldigt interaktiva med varandra, pratar väldigt mycket med varandra i chatten här. Och det är lite roligare om man har ett ansikte på personen. Det är lite kul. Det blir liksom en annan feel. Ska vi se. Åh, jag hittar en ny jacka. Delta. Jävla mycket explosives och skit jag hittar. Man var... Ska vi se. Nej, jag har redan tagit dem. Men... Det var inte alls det. Eller va? Eller nej? Vad fan? Vad i... En annan färg. Nu säger du någonting jävligt vettigt. Nej. Inte heller. Nej, jag ska rocka min flanellskjorta. Men som ni ser där då från tidigare avsnittet, om ni såg det, så har jag tagit av mig kjolen och valt att ha jeans på mig istället, i och med att det är ju faktiskt höst i spelartiden. Ja, nu är han igång igen. Vi är fan mer skjutglad än... Ja. Kommer du på något att säga? Jag lyckades ta mig till ladan. Det var nära ögat. Det känns konstigt att vara här. Det var ett tag sedan. Hittar du verktygslådan? Toppen. Ta med den hit. Min hemliga plan är att fixa en fältradio åt dig. På scoutlägret i somras visade jag de andra hur man juxar med radioapparater. Jag hade så himla roligt. Alltså, den här bruden har koll på jävligt mycket, måste jag säga. Men du vet att du är svensk om du har två kastspön i en fiskebod. Jag säger. Och två rodbåtar. Det är ju, de här grabbarna är ju rika ju för fan. Mm. En rodbåt. Jaha, ska du... Hur fan kom du förbi mig? Ja. Undrar vad som händer om man skjuter på dem här. Åh, du satan! Den där metallbiten flög precis förbi huvudet på mig. Så här gör man. Okej, det där är bara pinsamt. Ingen såg det där. Vilken smäll. Jaha. Jag höll på att få en plåtbit i skallen liksom. Ja, men vi ska möta Therese här nu, va?
Spräng inga fler traktorer medan jag står och pratar med henne. Tack. En sekund bara. Så. Nu ska det funka. Ta den här. Använder de motion capture för det här eller inte? För det ser inte ut som att de har gjort det. Nu behöver vi bara ta oss till Salthamn och möta upp alla där. Det är bara över bron. Typ det närmsta vi kommer till en stad här i skärgården. Jag vet inte mer, men jag får typ rysningar när jag kollar på det där röstskådespelet. Eller så här animation. Jaha, vi har en field radio. Jag vet inte riktigt hur man... When deployed, a field radio creates a rendezvous point for you and your friends, allowing you to fast travel to that spot. Field radios can be deployed anywhere in the world. Field radios have limited charge. They can only be used... att jag inte skulle göra när du pratar med henne, så då vandrar jag lite. Jo, men jag tänkte alltså self was optional, ja. Yes, indeed, very much so. Fan, gjorde vi cyklarna nu? Delta har en poäng. Det har han. Det, jag har varit bara lite så här. Jag kommer ut och hör hur hela jävla världen går i luften. Det här är min. Just det. Pang i lådegården. Ja. Vart ställer du din då? Jag tror den är här uppe. Någonstans. Bort. Förresten, jag ville bara säga tack. Igen! För att du hittade mig. Och för att området känns lite säkrare nu. Vill inte ens tänka på vad som hade hänt utan dig. Det hade förmodligen förblödit. Men fan vet jag. Jag har inte gått någon medicinsk utbildning. Njö. Nej. Jag vinner. Du skulle bara försöka. Alltså, du skulle bara våga pitta mig. Alltså. Då. Nej, håll dig borta. Backa. Annat. Fan, du fick mig att svänga av. Helvete. Delta fuska. Ja. Nej, det tycker jag väl inte. Oplen. Va? Jag fick två med en kula. Nu är jag övertygad om att du försöker ha ihjäl mig. Var den där blicken? Jag är helt övertygad om att du försöker döda mig. Helt övertygad. Det är inte ens... Jag tvekar inte ens på det längre. Aj, eldvarmt. Alltså, jag är ju rätt förvånad över att du lyckas gå in i eld så mycket med tanke på hur mycket du smäller så skickar i luften. Fan, jag är lite nyfiken på en grej. Ska se. I var det, och sen så... Ja, tråkigt. Jag trodde man kunde kasta. Man kan inte bara ställa en bil på gatan där. Så det är en böter. Ja, just. Böter. Ja, nu har de lärt sig sin läxa. Det här är inte min cykel. Nej, min. Ja, om ni inte visste det så är det sådär man sätter sig på en cykel. I Sverige. All right, Therese. Vad skulle Anita ha gjort? Förmodligen håll käften, så, men... Om man lägger ihop allt, regeringen gick ett viktigt meddelande till allmänheten i radion i fredagsmorse. Hälsa Fredrik tutade, och då säger försvaret att man ska ta sig till närmaste skyddsrum om...
Det är lugnt, farsan Baloo fixar det här. Mörtnäs. Vi är Mörtnäs. Vad är det Mörtnäs? Vi är i Mört. Sus. Aha, flyttar hon vart här. Fan, jag tror de här föranade coronapandemin. De har en jävla massa toalettrullar i boden här ute. Känns lite som att... Vad fan? Skitsnack. Skitsnack. Vad i helle? Fan gör du? Är du inte klok? De kan ha hört det där. Delta, det här med stealth, det är... Jag har inte sett den här bilden på år. Du har inte spelat The Hunter, det ser jag. Ja, nämligen. Jo, men du kan ju inte riktigt jämföra The Hunter med det här. Mechanicals. Ja, det är bara att ta hand om det där alltså. Det är bara att... Ja, bara ta hand om det där. Det var du som smällde skiten nu. Det är bra. Jag hittade makeup. Let's go. Jag inte riktigt för jag vet vad jag ska göra. Det här är sitt delta. Åh fan, vi ska det är ställ för uppdrag. Det här ska börja. Så. Sen gör han så här. Stealth was optional. Oh, jävlar! Helvete! Och vad har vi lärt oss? Vad har vi lärt oss av det här? Kasta inte för grejer inomhus. Bra kasta. Nej, det är... Bra att du lärde dig ett spel i och för sig och inte i verkligheten. Jag har aldrig kastat fyrverkerier i verkligheten. Eller alltså, det har jag gjort, men inte inomhus. Okej, okay, vi prövar det där igen. Ska vi se, 8 tror jag? 7? Okej. Okay. Ring Delta. Sorry. Och sådär ska vi inte göra. Du springer in i fyrverkerierna, för helvete. Hallå? Okej. Okay. Mm, okej, okay, nu är jag övertygad om att du försöker ha ihjäl mig. Helt övertygad. Vart parkerar jag nu då? Jag vet inte, jag bara väljer att gå istället. Vi har en hajkbanan, vi har en hajkbanan. Juhu! Robotar! Jävlar vilken smäll! Nej. Nu förstår jag varför tycker det är så kul att spränga. Japp. Yep. Roland, är du där? Du måste hjälpa mig. Jag är uppe vid slottet och jag hörs ett konstigt skjutande någonstans. Ingen svarar i Salthamn längre. Gösta nämnde en gång att ni har alla jaktgrejer hemma hos dig, eller hur? Strunt samma. Jag tar bilen och kommer till dig nu. Delta, kom in här. Jag har en idé.
Roland, ja. Monkasus. Stäng dörrarna. Inta dom i tjänst. Så, vi tänker sova i den här containern i natt, säger vi. Men, och fortsätta utforska. Men jag tänker lite så här att... Tycker ni om avsnittet? Följ jättegärna på Twitch. Alternativt prenumerera på YouTube. Kommentera, gilla och ja, liksom, gillar ni det ni ser så får ni jättegärna återkomma. Och med det sagt så tänker jag placera lite musik där och så tänker jag fira det här som en riktig kung. Om jag hinner få upp skiten!